Ok. Nu hoppas jag kameran igång. Ja. Ja, den är igång. Ja. Då var det alldeles nyss i alla fall, jag dubbelkollade. Och där sitter du också fast nu. Ja. Jag sa ordentligt med fart nu. Sådär, då kör vi. Jaha. Den är igången. Lite blod i huvudet. Jo, den verkar vara igång. Då har vi haft kul. Vem vill ut först? Ja, och du då? Eller? Jag vet inte, spelar du då? Yeah. Yeah. Ska jag filma igen? Ja. Likadant. Yes. Ja, det var roligare inuti än vad det såg ut. Ja, ja, det var häftigt. Ja, men tyckte vi såg lite mesig ut backen, tyckte vi. Men det var ju häftigt ändå. Ja, den är ju väldigt snäll den där backen. Men det är målmycket ändå om man fått höra. Ja. Vi ser för att räkna hur många gånger ni snurrar. Eller hur många varv det är. Det får du räkna.